jobbar nu som samhällsplanerare på Kungsbacka kommuns avdelning för hållbar utveckling. Just nu håller de på att ta fram en ny översiktsplan för kommunen. Peter har med sig gamla kartor ända från 1920-talet där vi kan se hur Hede station med omnejd utvecklats genom åren. Det ser ut som det bara är åkerbitar och lite olika typer av mark, eller? Ja, men det stämmer. Det är bara åkermark. Alltså det mesta i Kungsberg är byggt